Ska jag gå och bada lite? Nej, jag har glömt mina solglasögon. Som fiskare. Han kan nog hjälpa oss. Vi har sett en hajattack vid Eke och vi måste döda hajen. När kommer du? Okej, bra. Då ses vi då. Hallå, bara följ med. Har du erfarenheter av hajfiske? Självklart har jag det. Jag har fiskat här bara. Ja, kom med då. Tack. Vad har du med den här till? Du får se. Häll i fiskblodet. Jag kan fan inte ha ett. Jakob, du är en större bort. Den var större än vad jag trodde. Knyt ihop de här händerna. Vilken gnyrt! Rågan! Mattias, det kommer rakt emot oss. Skynda på för helvete! Skynda på nu Mattias, den kommer! Kom igen för helvete! Nu, skjut! Nu kan vi hjälpa inte tappa bort honom.
Jakob, vi har väntat i flera timmar nu. Jakob, hajen kommer rakt emot oss. Mattias, knut fast den i jakten. Sätt ut den och paddla in med den till land. Den verkar tröttnat nu. Vi paddlar in till land. Upp lina. Helvete. Vi måste ut och döda här, fort! Jävlar! Var är du någonstans? Jag vet inte. Thank you.